till sista platsen utsålt Löfbergs Arena. Välkomnar Färjestad och gästerna från Närke. Här är Löfbergs Arena, Färjestad grönt mot Örebro. Välkomna. Martin klarar och returen för Seppele som sätts under press. Åström vinner tillbaka pucken för Färjestad. Lodin tittar på Tomasek, Kersen på avslutet! Och då leder hemmalaget! David Tomasek knätar! Det är dussin ett fall till målprotokollet! Kommer Carlqvist. Carlqvist mot Olas Mattsson, spelar smart för Poistola. Nästa är Kossila och här är Poistola och där är Carlqvist och pucken smiter en bit utanför. Ja, visar de sin skicklighet på små ytor där framförallt Carlqvist. Lägger nära han direkt i, han kliver över blå. Här kommer friläge för Lukas Forsell! Det finns yta på den här sidan nu för Nygren. Spelar snett bakåt för Lodin vidare där borta och så kommer avslutet och Hansen klarar från Lindqvist. Hopslag och nästa puck också för Lindqvist. Det är mycket Färjestad för tillfället. Inspel och Sten och Hansen klarar, håller pucken. Niklas Eriksson för att göra timeout. Någonting måste ju hända nu i Örebro. Det blir lite gruffigt. Eriksson tittar, samtalar med Tobias Termell, den assisterande tränaren, samtidigt som de håller ett öga på det som händer ute på isen. Skickar ner den, Arnsen fipplar med pucken, här kommer Thornberg! Och Arnsen tar den också, han tar nästa också! Han är fullständigt fenomenal för tillfället, Jonas Arnsen! Det kan man inte säga om de övriga i Örebro. Nyström lägger den där för tänkt styrning kanske. Grolo, Nyström, jag trycker han in den och det är i målramen. Touchar väl över liggaren den där från Nyström via styrning kanske. Mattsson tappar pucken och här kommer Mastomäki. Prövar köksvägen, inspel och den sitter! Den sitter där borta i kvittering, första skottet på mål i perioden. Noah Sten gör 1-1. Bra forecheck. Vi Berglund, Nyström missar. Och här kommer Patrik Poistola i friläge, jagas av Nyström. Poistola och den sitter! Örebro vänder! Minuter och 59 sekunder. Nyström. Lodin väldigt aktiv nu. Nyström. Det är väl i målramen igen va? Ja, jag tror det va. Är det tredje då i ribban från Färjestad? Lars Mattsson, Nygård skarvar in den i mitten. Tomasek vidare. Åslund får till ett avslut. Arnsen klarar. Arnsen omkull. Höjd domararm och ett visst tumult utbryter. Nu för Studenic. Vi går vidare. Kjellman får den inte förbi Backström. Här är ett läge för Studenic! Och då är det 2-2 i Karlstad! Berglund. Seppele. Pucken för Larsson som inte träffar målet. Vilken möjlighet för Ludvig Larsson. Får tillbaka den av Larsson. Kossila i mitten, Fernström. Larsson! Emil Larsson vinkar in 3-2 Örebro! Ja, det gör han ju jättefint, Emil Larsson. Med sig Sten, en 2-1 situation här. Sten söker skottläge, Kjellman på returen, men pucken går utanför. Och den går in! Nej, den går in! Den går in på en kvittering! Spelare står på blå is och är på Johan Larssons klubba som inte hinner återställa sin normala position. Örebro är på väg att vinna mot Färjestad. Bakåtspelet kommer för Bergqvist. Här kommer skottet från Nyström, men det är vid sidan av målburen. Matchen är slut. Örebro vinner i Karlstad. 1-0, 0-2, 1-1. Och spelarna samlas nere hos den store matchvinnaren. Stora, stora. Ja. Har du stolta namn, din själ, den sprider sitt ljus. Dina färger lyser på.